Jag tycker det är väldigt viktigt att hela Sverige ska leva. Att vi ska värna om de resurser som vi har och inte bara ha staden i fokus. Vi pratar väldigt mycket om den urbana normen på vår utbildning. Och att det finns uppfattningar om att landsbygden skulle vara tärande eller att det är fel att bo kvar på sin hemort. Hej, jag heter Isabelle och jag läser tredje året till landsbygdsutvecklingsagronom här på SLU i Uppsala. Och det är väldigt många som frågar mig vad en agronom faktiskt sysslar med och vad utbildningen går ut på. Och jag brukar säga att agronomutbildningen är en tvärvetenskaplig utbildning som har kopplingar både till lantbruk men också till livsmedelsproduktion. Och det finns 5 olika inriktningar varav jag har valt landsbygdsutveckling. En vanlig vecka på vår utbildning innehåller föreläsningar, seminarier och inlämningsuppgifter. Vi tränar väldigt mycket på att skriva och att se och göra saker i praktiken. Det här leder till att vi är väldigt förberedda på arbetslivet. På vår utbildning lär vi oss att se saker ur olika perspektiv och vi får en väldigt bred kompetens. Det här betyder att vi har stora möjligheter att söka jobb inom olika grenar. Det kan handla om projektledning eller samordning inom gröna näringar eller kanske naturresurshantering. Jag kommer ursprungligen från Luleå och jag tycker att samhällsdebatten ofta utelämnar norra Sverige eller att man generaliserar Norrland som en enhet fast att det finns så många olika förutsättningar. Jag vill lyfta den här frågan och visa på att alla delar behövs för att hela Sverige ska leva. Jag vill jobba med frågor som rör Norrbottens län och med urfolk och naturresurser. Så om du vill vara med och påverka hur vi lever och verkar i framtiden och om du vill jobba med samhällsfrågor, miljö eller politik på lokal, nationell eller internationell nivå, då tycker jag verkligen att du ska söka till vårt program.